3, 1, 2. 30 at 4. Take the pa-Engels kayan. 30 at 3. Look. Via Rita Kurver na may help of derivata. Skoy tita. So, harbi order. Harbi e alika ma. 3x upo itil 3. Adar man niyo x. So, harbi e prime. Alika man niyo x. Adar man niyo. Ni x upo itil 2. May na tayo. Om vi sätter in e prime till 0, är lika med 0, så har vi x upphöjt till 2, och där med 9 är lika med 0. Så om vi dividerar båda led med 9, så har vi x upphöjt till 2, och där med 1 är lika med 0. Så tar vi båda led med negativ 1. Nej, så tar här vi båda led med 1, men nada jag, så har vi negativ 1 där. Tar vi roten ur av båda. Så vet vi att om vi har negativ där under roten ur tecken, så har vi a reella lösningar. Nej. Och då är det lite svårt att veta det, därför vi har inga nollställe, vi har ingen maximipunkter eller minimipunkter. Punkter. Så det är lite svårare att göra rita grafen på den här. Så vad ni kan göra är, ni kan väl göra är en, se till att ni får värde på x och sen och y. Ska vi börja med kanske 0 och 0. I när x är 0, då är vi y är lika med 0 där. När x är 1 kanske. Så vad får vi då? När x är 1 så har vi 12. Som jag säger, det här är 0,5. 1 där då. Så har jag 6. 12. Så här är jag. Där. Och om jag har också negativ 1. Jag har negativ 1. Negativ 1. Det här är 1. Det här är negativ 1. Så har jag också 12. Så om det här är 6, så är det 6 här. 12. Så 6, 12. 6, 12. Här är det. Så har vi där. Okej. Okay. Och sen när vi har kanske... ser vi är nästan rak, men det kan inte vara rak. Därför vi har tredje grad. Om vi tittar på vår mellan 0 och 1 då, till exempel 0,5, så i av 0,5, så får vi 3 multiplicerat med 0,5 och upphöjt till 3, och därmed 9 multiplicerat med 0,5. Så ser vi att den här 3 multiplicerar med 0,5 upphöjt till 3. Det är lika med. 0,5 ska det vara. 3 multiplicerar med 0,5 upphöjt till 3. Så har vi 0,375 och den här delen är 4,5 plus 4,5. Så får vi 4,4875. Så har vi, om det här är 3, så 4, nästan 5. Där. Kanske. Och här också är vi negativ 5. Så har vi där. Kanske. Så kan det kan se ut så här. Så det blir så i alla fall lite, i alla fall, inte rakt. Därför om vi tar 2 redan, 2, är vi redan jättehög. Där, jättestort tal redan. Ska vi titta på hur skulle det se ut i min Casio då. Kan jag har skrivit här nu då, och sen draw. Så ni ser här, det är inte exakt, inte riktigt att den,
at den er rak, altså som linjære funksjon. Den her er tredjegradsfunksjon, så det er litt kurvet på noe sett her. Ok? Men det finns ingen, nullstelle, det finns ingen maximi eller minimipunkt, som sagt. Ok, ska vi titta på B, ny bild där. Rebuild, B, inte bild. Där vi I är lika med x upphöjt till 4, subtraherar 4, x upphöjt till 3. Så har vi I prim där, så har vi 4, x upphöjt till 3, subtraherar med 12x upphöjt till 2. Så om jag har 4x upphöjt till 3, subtraherar med 12x upphöjt till 2, är lika med 0. Den här är 4x upphöjt till 2. Och sen har jag x där. Och den andra har jag 4x upphöjt till 2. Och sen har jag negativ 3 där. Mm. Så har jag gemensam faktor är 4x upphöjt till 2. Sen har jag x minus 3 är lika med 0. Så min första x är 0. Och den andra är x är lika med 3. Så har jag x, f av x, f prim x och sen f av x. Som vi brukar göra. Så. Då har vi 0 och 3. Som är 0 i f prim x då. Ska vi testa? Ska testa på när x är minus 1 kanske. Så har vi I prim minus 1. Så har vi 4 multiplicerar med negativ 1 upphöjt till 3. Subtraherar med 12 multiplicerar med negativ 1 upphöjt till 2. Så den här är negativ. Den här är negativ. Det måste vara mindre än 0. Så här är det mindre än 0. Ska vi titta på I prim är lika med 1 kanske. Det är mellan 0 och 3. Så har vi 4 multiplicerar med 1 upphöjt till 3. Subtraherar med 12 multiplicerar med 1 upphöjt till 2. Då har vi negativ också. Det är 0. Mindre än 0. Så I prim är 5 kanske. 4 kan gå också. Så 4 multiplicerar med 5 upphöjt till 3. Så tar jag 12 multiplicerar med 5 upphöjt till 2. Så den här är stort tal. Så har vi 125 multiplicerar med 4. Och har vi 12 multiplicerar med 25. Så har vi, ja, det blir det större än 0, hoppas jag. Det här är 500 och det är aldrig 500. Så har vi plus där. Så vi har terrass. Vi har terrass här. Enligt här. Och sen vi har minimipunkt här, någonstans här. Minimi. Okej. Okay. Ska vi titta f av x då? F av x, f av 0. När x är 0. Så är det 0. Det är 0. F av 3. Så har vi 3 upphöjt till 4. Så tar vi 4 multiplicerar 3 upphöjt till 3. Så har vi 3 upphöjt till 3 multiplicerar med 3 gånger multiplicerar med 4. Så har jag 3 upphöjt till 3. Så tar jag med negativ 1, så har jag negativ 27. Så. Jag bara gör det faktorisering där. Så det blir lättare för mig att räkna. Okej. Hur skulle det se ut nu då? Om det här är min origo. Hur skulle det se ut? Det vet vi att det är 0 och 0. Ett terras. Så den skulle... Ja, jag vet inte. Och sen 3 och 0. Nej, 0 och 0 och 3 och 27. Om det här är 3. 1, 2, 3. Och den här är 9, 18, 27. Här. Så, om det ser ut så här. Och sen börjar det upp igen.
Ska vi se om vi har gjort det rätt. Därför det minimiljuden där. Den ska gå upp igen enligt här. Det ska vara positiv efter 3. Vi tar exit. Så har vi x upphöjt till 4. Subtraher med 4 x upphöjt till 3. Ja, ungefär så. Zoom out så att ni ser. Ja, ni ser att den går upp igen. Så. Och här är det vår terras. Okej? Okay? Yes?